Pernilla Wahlgrens besked om framtiden i Allsång på Skansen bekräftar efter succén i sommar, jag är. Här är Pernilla Wahlgrens kryptiska besked om framtiden i Allsång på Skansen. Inför säsongsfinalen kan den hyllade allsångsledaren i alla fall bekräfta en sak. Säg så här, det har inte varit en tråkig sommar, säger hon enligt Aftonbladet. Pernilla Wahlgren visade direkt var allsångsskåpet skulle stå. 8 veckor efter premiären i slutet av juni, den så hyllade där Pernilla bland annat hade sällskap av Loreen, Lale, Mando Diao och Lasse Stefans på scen, går Allsång på Skansen i mål på tisdagskvällen. Då sänds nämligen säsongens sista avsnitt. Den här gången gästas Pernilla av artister som Helene Sjöholm. Jag kan inte förstå att vi redan har gjort 8 program. Det gick otroligt fort och det har varit väldigt roligt hela tiden, säger Pernilla Wahlgren enligt Aftonbladet. Pernilla Wahlgren har hyllats stort av såväl tv-recensenter som tittare för sin insats som allsångsledare. Med sin stora kunskap från såväl musikalscenen som den långa karriären som artist, kombinerad med en härlig humoristisk timing, har Wahlgren vecka efter vecka bjudit tittarna på stor underhållning. En självklar höjdpunkt var exempelvis då Pernilla gästades av Peter Jöback. De båda stod för en härligt kaotisk och komisk version av Aladdin, låten En helt ny värld. För Pernilla har det varit en lättnad att hennes humoristiska inslag i programmen tycks ha gått hem i stugorna. Det var nämligen en målsättning hon hade inför sommaren, att kunna erbjuda mer skratt i allsången. Det har mottagits jättebra. Det har varit viktigt för mig att inte gå in och vara en seriös programledare. Utan att vara lite rolig och lös i huvudet här också, säger Wahlgren. Men Allsång på Skansen kommer alltid först och främst att handla om musiken. Och stjärnorna har verkligen avlöst varandra denna sommar, då Pernilla Wahlgren bland annat fått välkomna världsstjärnan Sara Larsson på Solidenscenen. Från pop till schlagerbonanza, i mitten av sommaren ville Pernilla lyfta fram Lasse Holms betydelse som låtskrivare och artist. Nu har det blivit dags för oss att hylla en person. Den här killen har alltså skrivit 637 låtar, och då pratar jag bara om hans hits. Ni kanske förstår vem jag pratar om, Lasse Holm, legenden, sa Wahlgren på scen. Därefter drog Pernilla igång ett Holm-medley med låtar som Främling, Högt över havet och Dag efter dag med hela allsångspubliken. Innan Lasse Holm överraskade alla genom att själv dyka upp och avsluta medleyt med Cannelloni Macaroni. Ja, ögonblicken med Pernilla på allsångsscenen 2023 har helt klart varit många. Men på tisdagskvällen är alltså Allsång på Skansen-sommaren över för den här gången. För vi kan nog räkna med att SVT:s sommartradition återkommer i många år även framöver. Hur blir det då med Pernilla Wahlgrens eventuella framtid som allsångsledare? Kommer hon att fortsätta även nästa sommar? Hon vill inte säga någonting om den saken. Men hon kan åtminstone bekräfta att hon haft en bra sommar på jobbet. På en direkt fråga om sin framtid i allsången sa hon så här, inför finalsändningen. Jag är belagd med munkavel. Jag får inte säga någonting om det. Men säg så här, det har inte varit en tråkig sommar, säger hon enligt Aftonbladet. Huruvida tittarna kommer att få ett besked i frågan om Pernillas vara eller icke vara som allsångsledare i samband med direktsändningen på tisdagen återstår att se.